Lagledare, det är ett av de finaste ord jag vet. Det ger mig, för att tala med Gunde Svans ord, ståpäls. Det har en sån alldeles speciell dimension. Svensk idrott, det är en folkrörelse. En folkrörelse kan aldrig existera och fungera utan bra ledare. Och låt oss aldrig glömma att bakom varje stjärna, bakom varje framgångsrik idrottsman eller idrottskvinna, så finns det en, oftast fler, ledare. Det är för mig en stor ära att få dela ut årets idrottspris till den främste idrottsledaren med följande motivering. Och priset till årets idrottsledare går till den person som under året visat på stort ledarskap både inom och utanför idrottsarenan och som ett resultat av detta ledarskap uppnått konkreta resultatmässiga framgångar under 1999. Bengt Johansson. Under 1999 ledde Bengt Johansson det svenska handbollslandslaget till ännu ett VM-guld. Sedan 1988, när Bengan tillträdde som förbundskapten, har han och hans lag lyckats ta medalj i 9 av de 10 stora mästerskapen OS, VM och EM. Vi är glada och vi ska vinna, det är vår tur. Bengt Johansson har ingen assisterande tränare utan sköter landslaget på egen hand. Hans Kronak. Simmarnas förbundskapten Hans Kronak har ett sensationellt idrottsår bakom sig. Sammanlagt tog han och landslagen hem 4 VM-guld och 3 EM-guld. 4 VM och 5 EM-silver. Till detta även 3 brons i EM. På era platser. Hans Kronak tillträdde 1991. Sedan dess har han lotsat Sverige till över 100 medaljer i mästerskapssammanhang. Ingen förbundskapten har lett svensk simning till så många medaljer. Viljo Nousiainen. Under sin karriär tränade Viljo Nousiainen över 500 friidrottare. Han låg bakom ett stort antal friidrottares internationella framgångar, framförallt Patrik Sjöbergs. Viljo var vid sin hastiga och tragiska bortgång i juni förra året landslagstränare för de manliga hopparna. Viljo Nousiainen var en aktad höjdhoppstränare i hela världen. Tommy Söderberg. Ja, bra spelat. Vilken målchans. Kenneth Andersson. 7 segrar och en oavgjord match i Tommy Söderbergs och fotbollslandslagets enastående resultat i EM-kvalet. Boom, boom, boom. Swap, swap. Under Söderbergs ledning har det svenska landslaget för första gången tagit sig obesegrat via kval till ett EM-slutspel. Och priset årets idrottsledare går till Bengt Johansson. Grattis, Bengt. Tack så mycket. Välförtjänt. Ja, tack så mycket. Den här är tyngre än vad du tror. Ja, ja. Tack så mycket. Ja, Eders majestät, Eders kungliga högheter, mina damer och herrar. Jag är väldigt stolt över att ha fått detta pris idag. Jag vill tacka min familj, min fru, att hon ställer upp. Jag vill tacka mitt unga lag som sitter där borta. Och sen så vill jag tacka alla gurkburkar. Tack så väldigt mycket.